har fått liksom gå med skidorna upp för backen. Så var det här utförsläppet. Ja, och man följer då spåret. Ja, och sen delar de på sig. Och då tar en, den här är kalven med pil och båge. Ja. Den här kon får de på spjut. Ja. Och den på pil och båge. Så ser man också. Och jag tycker det är så roligt just det här med den där uppförsbacken. Och ja. Att man har velat berätta det och liksom brytt sig om att faktiskt de detaljerna. Och vad som är roligt för oss här på Västerbottens museum, det är ju att den här har man beräknat är drygt 5000 år gammal, den här ristningen. Och vi har ju världens äldsta skida. Vi har fått konkurrenter i Ryssland, men den är alltså, skidan som vi har är snäppet äldre den här, men i princip samma. Mm, Så då får vi en bild av hur man kan använda skidan. Ja. Vilket är ganska fantastiskt. Ja, det är spännande.